Förra årets vinnare Daniel Rems. Hur är läget? Ja, det är finaldag. Då är livet alltid på topp. Åskådare i år, det är lite annorlunda dock, men det är såklart fantastiskt. Hur har året som årets kock varit för dig? Ja, det är samma svar där. Det har ju varit ett otroligt intensivt men ett fantastiskt år då med massa härliga uppdrag och träffa härliga människor och allt det där. Sen har jag ju lyckats öppna krog nu under året också, så det har ju varit ett ytterst intensivt år får jag säga. Är det mycket tack vare att du blev årets kock? Ja, men så är det ju liksom. Jag menar, det är väl det man kan säga till finalisterna liksom, att det enda som är riktigt säkert är att alltså, livet är inte sig likt efter man har vunnit i alla fall. Det är väl det enda som är säkert. Vad har du för speciella förväntningar, om du har några, på dagens final? Nej, men att få se en jämn och en bra final liksom. Det är en liten annorlunda arbetsuppgift med Anka som ska trancheras. Men jag hoppas att det går bra för alla och att det blir en jämn och en värdig vinnare framförallt. Det är alltid roligt liksom. Har du någon tanke om råvarorna i år till skillnad från förra året? Är det något speciellt där? Nej, egentligen inte. Största skillnaden är väl att det inte är råvarukorg i år. Det är väl det som tycker man blir årets nyhet då, kan man säga. Så att, men annars, torsk, ja, inte jätteoväntat liksom. Men anka är ju en oväntad, dessutom svensk anka som inte är så jättevanligt. Så det är väl lite ovanligt. Och sen att det är så styrd andra uppgift, det är väl det som är det ovanliga i år. Om du skulle få ge tips till de som står där inne nu, vad skulle det vara baserat på dina erfarenheter? Ja, att låta liksom, släppa lös lite liksom. Jag menar, ja, det här avgjordes en månad sedan och det var då de skickade in receptet, det var då det avgjordes egentligen. Så att idag ska de ju liksom egentligen bara utföra det de har tränat på. Så att jag förutsätter att alla har tränat bra. Så att ja, den som har tänkt bäst för en månad sedan, det är den som kommer att vinna. Och slutligen, vem tror du vinner finalen av årets kock 2014? Ja, det kan man aldrig tippa. Det är det som är det värsta. Men favorit får nog vara Martin Brag. Men favoriterna har ju ramlat förr, så att vi får se. Det är sex bra finalister helt enkelt. Ja, det är såklart att det är. Alla som är med i final är vinnare egentligen. Det är ju oerhört stor bragd att bara ta sig till final. Det är det. Tack så hemskt mycket. Lycka till. Tack.